Hallå där och god fredag! Jag var precis på gymmet här innan jag ska iväg och jobba. Men där får jag ofta inspiration och jag lyssnar av radion och kollar in vad som händer och lyssnar även på samtal. Kristobal eh, som jag brukar träna med, han, han är så skön för vi kramas alltid. och Han säger jag kommer från Karibien och där kramas man alltid. Man är inte rädd för närhet. Och vi brukar ha samtal om hur hemma det svenskar är. Och han brukar säga att jag känner mig så ensam ibland. Så det var vårt samtal. Men frågan är idag, kan man lita på en mytoman? Och jag, jag är fortfarande extremt fascinerad av att människor inte läser på, inte följer utvecklingen. Man röstar var fjärde år och sen struntar man i det. Och sen går man runt och blir lite bekymrad ibland när det går åt helvete. Och nu flaggar ju regeringen för att ja, nu blir det inga restriktioner från 9 februari. Och Folk på gatan känner sig enormt lättnad och äntligen är det över. Oj, vad kul det ska bli. Oj, vad vi ska fira. Men det finns ju självklart en annan agenda därunder. Bara man tittar lite efter. Vad ska hända med de som inte har tagit sprutan? Ska de särbehandlas eller skiljas åt eller sakta men säkert bli en andra klassens medborgare? Är det här en belöning nu som man ger till alla som har ställt upp på det här? Och tror folk att nu kan jag äntligen resa, nu är jag äntligen fri. Men Sverige är en del av EU också och EU rapporterar ju att nej, ni får vänta länge, länge, länge innan vi släpper på våra tyglar. För vi har massor att göra för att öka kontrollen. Och Det är just det här med EU, med handel och fred som man lovade har ju blivit gränslöst. Det är gränslöst, det är ett överstyre och det är agender som jag inte begriper och som varenda land trashas mer och mer. Och man naturligtvis anklagar de länder som inte ställer upp på gränslösheten, typ Ungern, Polen etc. för att de är det ena och det andra. Och så här ser det ju ut i debatten överhuvudtaget. Om inte Svenne sväljer gränslösheten och accepterar lögnerna och fortsätter lita på politiker som aldrig gör annat än att försämra läget. Så är man det ena och det andra här också. Och Det är ju det här som man måste se igenom. Vi har ju allt från knäcka gängen år efter år efter år efter år till att rädda pensionerna år efter år efter år efter år. Och nu är ju sossarna ute och valfläskar igen. Och ja, pensionärerna ska få tusen spänn. Vi har ändå, de har ju ändå skapat 300 000 fattigpensionärer. De har ju ändå rånat pensionskassorna en gång i tiden och de har ju ändå sett till att pensionerna har sjunkit under en massa år. Så 1 kronor upp är fortfarande massor med tusenlappar minus. För det är så här man gör statistik i Sverige. Och det spelar ingen roll, man gör det i hela världen egentligen. Man tittar på en väldigt kort tid och så säger man. Ja, förra året var det så här och nu blir det så här. Jippi! Man tittar inte på vad har hänt under 10 år, 20 år, 30 år. Det är därför när folk inte tittar inte har fattat att svensk sjukvård har gått ner från. Jag såg någon siffra på 4500 platser till. 481 eller Alltså man har ändå under väldigt lång tid stramat ner, skurit ner, tagit bort vårdplatser. Och det har varit överbelastningsrapporter år efter år efter år. Och nu har man kunnat använda det politiskt då. Och det blir ju larvigt när man har studerat hur många IVA-platser man har haft på i Visby eller Sundsvall eller Kalmar. För det finns ju statistik på det. Ligger det i tre pers inne så kan man säga att det är överfullt. Man behöver inte berätta hur många som ligger där eller hur få framförallt. men det är överfullt. Men tillbaka till det här. Alla de här lögnerna som bara pumpas på. Hur kan man lita på? Ja, den här stämmer nog. Det här känns tryggt. Fortfarande var och är agendan av söndra och härska. Det är att man skrämmer befolkningen. Och sen så tröstar man dem lite med nå någonting och räddar dem så att folk blir tacksamma. Sen skrämmer man dem igen och sen så räddar man dem igen. Bara för att skapa mer förvirring. För det är mycket enklare då både att skapa mer makt, tjäna mer pengar på rädslan och på de kontrollsystem som man sätter. Så om du fortsätter att lita på att ja, det här är friheten forever. Det kan du glömma. Jag säger bara, det behövs både ett svexit och det behövs helt ny ledning som står jämte folket. Och framförallt behöver media fullkomligt transformeras till de som bevakar makten och inte folket. Även om det släpps på nu så blir det ju mer folk på gatan och mer rörelse. Så jag vill avslutningsvis bara påminna om att Tornado Defense Spray, den som tjeckisk polis använder nu idag, kommer in på lager igen, så det är bara att beställa. Fantastisk belysning, lampa att tända och bara trycka av. Och den är effektiv och räcker till många sprängningar. Och jag vill också säga, många säger så här, jag hittar inte beskrivningen. Det finns en liten pil här nedanför. Den kallas för beskrivning och har alltid funnits och finns på alla Youtube. Man klickar på den så kommer allting upp och klickar man igen så går den bort. Så jag kan inte hålla på att lägga in i kommentarsfältet hela tiden för att folk inte orkar klicka på den där eller inte förstått att man kan klicka på den. Så titta på pilen under videon så hittar du. Jag önskar dig en fantastisk helg och hoppas att du ja, får sol på dig. För det kommer att bli fint väder. Ha det gott!